Hela sinnen öppnar när du sitter så här. Att du är fokuserad och... Bergström här, Parkvägen. Vi har skottlossning. Kan ni skicka förstärkning? det var falskt alarm. Det är bara några som har piskat en matta här. Så tänk på det. Fokus, fokus, fokus. Och gör du det? Du kanske tycker att jag verkligen... Få tusentals program även i mobil och surfplatta med Kanal Digital.